Vi sände live från Bank Hotel med temat Let's Digitalize. Jag fick äran att intervjua 5 olika ledare med en unik koppling till digitalisering och byggbranschen. En röd tråd var att vill man utveckla branschen med fokus på digitala verktyg, då är det viktigt att man tänker på vilket värde det skapar och varje förändring räknas. Det som jag tror är flaskhalsen alltid är att förstå, okej, vi kan göra så här mycket innovationshöjd, men vi kanske måste hålla oss här för att vi ska faktiskt få ut det i organisationen också. Vi reagerade på med nya generationens hantverkare att det blev en spillover-effekt på även de äldre, och desto mer vi även utvecklade appen för att vara lättanvändlig så såg vi att spillover-effekten gick över på andra bolagen också, så såg att kolla, här kan vi optimera vår vardag, kunna mer än dubblera hur många kunder vi möter på en dag. Det är kanske inte riktigt hela vägen heller, och då är det är inget fel i det, för det är en del i processen att man måste testa. Men då jag tycker med det här, när jag säger att man digitaliserar på riktigt, det är mer när man är igång då faktiskt använder det i vardagen. Som kan skapa ett värde i liksom organisationen eller i teamet. Precis, eller på arbetsplatsen. Precis, det kan vara internt eller externt. Till politiken igen. Kanske inte berör direkt våran bransch i första hand, men det är ju hur viktigt det är att få alla dessa företag som idag finns, stor som liten, att faktiskt övervintra krisen. För om de slås ut och vi är ur krisen, så tar det otroligt mycket längre tid att få igång igen företagande näringsliv. Vad man behöver tänka på. Och sen har vi det här med engagemanget. Det dels, ja, ja. Det är ju det som jag också gillar, för det avgörs otroligt mycket. Hur engagerad är jag i mötet? Jag som leder mötet. Hur gör jag med mitt kroppsspråk, min mimik, mitt budskap för att verkligen nå fram? Och här finns det ju några goda tips. Det här var samtal som inspirerade, påverkade och berörde. Och ni kan se hela inspirationsseminariet på YouTube. Häng med!